Talangfull är inte du. Alltså hade jag varit Morris så hade jag varit så kär i dig nu. Morris, var det godkänt? Ja! Ja! Det där var så bra. Alltså jag satt och njöt här. Ja, det är inte bara det att du sjunger fantastiskt och en enorm personlighet. Det är det här också att det är den coola tjejen som är så jäkla duktig på att sjunga. Ja, jag måste säga att jag var lite skeptisk när jag hörde börja om låt. Därför att det är jättevuxna låt. Men jag tror du vet precis vad en låt är om. Det var... Ska vi rösta? Ja. Margaux, du är en stjärna! Klart på ja från Alexander Bard. Alltså... Jag vill bara hoppa fram typ 20 år och få se hela din resa. Nej men alltså, jag är från mig. Herregud, vad bra. Lägg i det. Hej då!